I de djupa småländska skogarna ligger skolan för dig som drömmer om en framtid inom musikbranschen. Academy of Music and Business. Här hittar du föreläsare från hela världen. Ett auditorium för 400 man och 12 studios. Sista anmälningsdag för hösten är 15 maj. Och anmäla dig gör du enklast via vår hemsida ambsweden.com. Vi ses i höst.